be spotted. He's gonna get hit! Jackie in the middle of everyone going down to Ari. Mantle trying to find some. Tjena tjena, välkommen till Gejming News. Mitt namn är 13 oktober 37. I kväll ska vi börja med mest chockerade nyheten. Xpeka har backdoor Lena Filius som rakt upp i r**en. Därav låttiteln. Det ryktas att Steel Series gjort en gaminghalsduk designad av Heaton som endast är anpassad för Heaton, så han ska kunna skrika ännu längre och göra en comeback i CS. Det kända Counter-Strike-laget Ninjas in Pyjamas, för helvete, hopp sägs att förgifta hela Fnatic med laxeringsmedel dagen innan i deras mat. Så de bajsar ner sig på CS-turneringar och de är jävligt arga. Det sägs även att JV började böla som en bebis. Slutligen, Gatfret har glömt att man använder kniven. Alla vet att man står och hugger med högerknappen, men han hugger med vänsterknappen som en jävla fjolla. And who better to have than Gatright to do the job? He's still defusing, he's gonna nerf him, Gatright, no! Det var allt för ikväll, och nu över till Gatlet med vädret. Gatlet! Va? Ja, i alla fall. Ja, det är Gatlet, och nu ses vi en annan gång. BRB. Och förresten, om någon vill byta namn på Asimov. Och gör en comeback i CS. Snart.